5202 i matte 1 sist, så det är två olika tärningar kastas med olika färger också. Samma sak som i RN exempel då. Mm. Så här, hur många möjliga utfall finns det? Så har vi tärning 1, skriver tärning 1 är 6, och sen tärning 2, då har vi 6 också. Så har vi 6 multiplicerat med 6, är det 36 möjliga utfall. Utfall, inte utfall, utfall. Det här är A. B, hur många utfall finns det mest poängsumman? Med poängsumman 3, jag såg inte det. Så sannolikhet, det är inte sannolikheten än. Vi ska titta, poängsumman 3. Ska ta en annan penna där. Den här är 3. Den där är 3. Inget mer, det är bara 2. Så om vi svarar på den här frågan, 2 stycken då. C. Ta tillbaka i C där. Samma penna. Vad är sannolikheten för poängsumman 3. Så sannolikheten att det är summan 3. Så får vi 2 av 36 eller 1 av 18.